Något som är bra att känna till när vi håller på med funktioner och variabler i JavaScript är något som kallas för hoisting. Vi hissar upp, kan man säga, eller JavaScript gör det när det renderas, i en av faserna. Så tar den alla variabel- och funktionsdeklarationer och så skickar det allra högst upp i det scopet där de är. Så har vi dem inuti en funktion, om det hamnar högst upp i det funktionsscopet. Har vi en if-sats, om du är högst upp i det scopet som den är i. Eller det globala scopet som vi är här. Så vi har ett namn. My name är lika med utanför, får den heta. Sen har vi en funktion som heter printName. Som då ska skriva ut den här variabeln. Konsollog my name. Vi kallar på funktionen print name. Så borde vi skriva ut my name här. Node hoisting. Så skriver vi ut utanför. Det går ju bra. För att man kan se det som ett tvåvägsglas. Att vi kan inifrån det här scopet som är här. Kan vi se ut. Och då ser vi variabeln my name. Vi kan däremot inte se in, så att hade jag skapat en variabel inuti funktionen så hade jag inte kunnat nå den utifrån, utanför funktionen. Vi skriver ut den där och sen så skapar vi en ny. Let my name är lika med innanför och så skriver vi ut den igen. Kontrollag. Nej. Så blir det tokigt. För det första så får vi numera, ska jag säga, sen vi kunde använda lätt och konst. Så får då kasta den ett fel istället, ett reference error. Att vi inte kan använda den innan initiering. Hade vi haft var, som var den gamla tidens variabeldeklaration. Så hade den default initierats med undefined. Och då hade vi då skrivit ut undefined. För deklarationen, den här delen, hoistas. Den skickas upp och läggs högst upp i funktionsscopet. Och sen försöker vi då skriva ut den. Vi använder inte var längre. Så numera får vi ett fel. Det är tacksamt. Men den hoistas likt ändå den här delen. Men den initieras inte med någonting. Bra eller dåligt. Man kan tycka ofta så är det nog bättre att vi får ett fel om vi försöker använda koden på detta sättet. Än att det bara blir undefined. För det är ju faktiskt också ett värde. Även om det är odefinierat. Så koden hade ju fortsatt att exekvera i många lägen. Vi backar. Sådär. Och tror vi kan använda funktionen. Oj. Vad händer där? Så. Function declaration heter ju den här kan. Vi försöker använda den innan den dyker upp i koden. Och det går jättebra. För att hela den här deklarationen hoistas upp. Så den läggs högst upp innan då vi kallar på printName. Så att det här funkar jättebra. Den andra varianten, function expression. Let printName lika med. Den såg ut så här. Vad händer nu då? Och då får vi fel igen. Vi använder let, så då kastar den ett fel. Hade vi haft var. Så har vi fått fel ändå. Men att printName inte är en funktion. Det kanske blev samma fel med let. Nej. Anledningen är att den delen hoistas och skickas upp. Sen försöker vi använda printName som en funktion. Vi försöker exekvera, men det går ju inte. För att där, i det läget, så är det ju ingenting. Utan det är ju först när den har hela bodden också. Så om det blir en funktion vi kan använda.
Så använder du function expression så måste den dyka upp före så att den hinner renderas och kontrolleras innan vi försöker använda dem. Och med det sagt så kan jag nog själv personligen tycka att function declaration är trevligare. Mer lätthanterligt. Då behöver man inte tänka på sådana saker. Men det är en preferens beroende på hur man strukturerar sin kod i övrigt. Hoisting, en del i renderingsfasen, skickar upp alla deklarationer högst upp i filen. Och sen så jobbar den igenom och fyller på den med det som går. Vi kan ställa till det ibland, men ofta så har vi ju koll på det vi gör.